Oh, blow gamers! Och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Muck med Mult. Mulk? Ni verkar tycka om när vi körde första avsnittet, även fast vi dog först efter första dagen och sen efter 5 dagar. Så nu tänkte vi att vi kör och förhoppningsvis kommer längre än 5 dagar, för nu kör vi på Easy! Gamer menar jag. I have a rock. Nej, men den var ju min sten. Ja, men nu har jag den. Ditt jävla har jag ingen, hur ska jag göra nu? Nu har jag ingenting som säger till mig. Åh, här är en sten. Nej, men då får du väl leta upp en egen sten. Vad i helvete? Åh, jävla smacka träd. Du, jag har en till hemlig sak att berätta för dig. Oh, shit! Var det en reaktion på att jag hade någonting att berätta eller var det att du hittade någonting? Jag hittade fucking steel chestplate. Look at this. What the hell? Right here. Okay, pay to win. Här har vi här Hulken. Pay to win. Det sticker ut lite från din kropp igenom. Ja, för stora nipples. Det därför. Nej, men min hemlighet som jag säger till dig är att vi kör på sidan God Gamer. Oh shit. Så om ni som kollar på det här vill också testa den här sidan så vet ni. God Gamer, this is the seed. Alltså, jag måste säga det är fett satisfying att slå folk i ansiktet. Hult 2021. Nej, jag måste säga det. Grejen är ju att de här har inte, vi har inte kört det här på ett tag. De bara, fan, de var ju skitdåliga sist. Och de bara kör samma moves och allting. Vi har övat. De träffar ingenting nu. Ja, det är fucking God Gamers. Ja, men de springer där och bara, shit, vad gör vi? De tog oss direkt. Joink! Åh, fan, var det där? Jag hörde ett sväng. Ah, nu kastar de benen på mig! Ja, men kom! Spring, kom! Spring, nej, men kom! Jag hassar dem. Åh, no! Men jag kan! Ah, de kastar på mig! Du hjälper mig inte när jag dör av dem nästan här. Gate! Bra. Gold ore! Jag fick 12 gold ore av den. Bra! Dag 1 avklarad. Oh, shit, this is a good boat location. Look, we don't even need a ladder. Oh my god! Så jävla bra. Men jag kollar på den där kistan då. Vad fan händer med den? Vi kan göra bark, vi kan göra wood axe, men vi borde göra typ alltså för näs. Jag kan wood bow! Oh, we can do bows! Okej, kolla nu. Jag sätter en jonk här. Vi har nog för näs. Look. Oh, det håller bågen åt fel håll. Bonk! Oh, jäklar. Men du får vända på pilbågen så går det nog bättre, tror jag. Oh, vad fan är det? Fucking räv som är en wolf? Mannen, nej! Wolfen! Wolfen! Wolfgang! Amadeus Wolfgang. Oh, scheisse. Den här wolfen var lite för bra för mig. Men det går bra. Jag är här. Hasse slår. Det, alltså, taktiken är att hoppa när man inte vill bli träffad. För då missar de. Ah, så träffar de mig. Jaså? Ja, men sluta slå på våra grejer, det jävla svin! Jag vet, jag kommer, men jag har ingen sprint. Så det... Vad fan? Sluta slå på mina grejer! Vad fan är det här ens? Är du en dinosaurie eller är du ett svin? Åh, vi klarar oss till dag 2! Oh my god! Det är ingen som har kommit så här långt. Poggers! Oh, if that's not worth a poggers man in the chat, I don't even fucking know what it is, man. No, I put the bound wheel here. Honk. That means we can make weapons. How do I make iron bar and birch wood? How do we get birch wood? I don't know. Can, how do we hit the birch wood? Can I do it with my... I can! With my backs I can do birch wood. Titta på mig då, pappa. Ja, men vänta, pappa. Oj, shit. Varför får du sånt epic? Men jag ska... Vi ska hugga en till björk så kan vi göra det till dig med. Jag ser dig där borta. Står och wankar de där fåglarna. Don't take that out of context. Det är väl det man gör. Hur fan tror du mjölk går till? True. Bonden klockan 4 på morgonen. Okej, då går ut. Då wankar kossorna. Okej, det vi behöver göra är ju att göra ett svärd till dig. Men för att vi ska kunna göra det så behöver vi mer järn. Oh, eller vi kan göra ett guldsvärd också till dig. Men jag tror järn är bättre. Ja, men jag vet inte, hur får vi tag på järn då? Det fick ju du de lådorna, va? Ja, det, ja, men man kan hugga igen också. Men du, lägg i det kolet som du hade i furnace. För vi kan göra ett guldsvärd till det så länge för den här natten. Men här, men mannen, kolla här. Åh, pappa! Jag gör ett guldsvärd till dig om du vill vara min vän! Där. Oh, shit! Nu kan vi wanga. Där har du mat i kolorna. Okej, tack. Men alltså, jag har många olika svampar också. Vad tycker du om det? Ja, men alltså... när du luft den alltså på det sättet så är det inte vad jag tycker. Jo, jag tycker besök en doktor i så fall. Det är väl det jag tycker. Ja, nu kommer de, Hasse. De är på våran båt.
Gå bort från våran båt. Jag har ett svärd och ska wanga dig. Och halva livet tog jag med svärdet. På den där lilla skiten. Jag kommer ju fan inte upp. Nu jävlar. Oh no. Okej, nu ska vi se. Jag måste få upp lite med. Vi måste skaffa ett iron sword för mig i alla fall. För jag tror knappt någon damage alls. Gjorde du inte det? Nej. Ja, men då måste vi fixa det. Men vi ska bara överleva den här natten. Jag gjorde det där, men plötsligt. Jonk! Ask! Okej, vi behöver faktiskt mer järn och sånt. För att då kommer vi kunna göra armor nu också. Så so that's what we need to focus the shit on. Nej, slå våra grejer. Kom hit in, motherfucker. Ja, alltså jag gillar combatchen här. Yes. Oh, det är en bossboy här. Han har ett rött skall på huvudet. Jävlar vad min pilbåge du damage på han. Men spelar någon roll liksom vart du träffar? Om du träffar huvudet gör du mer damage på. Ja, det känns som att det gör mer damage. Eller det ser ut som det i alla fall. Så där är vi klart. Ta han! Ta han! Åh. Det kanske luktar gott. Måste vi iron som är här nu. Ja. Hur mycket sten har du bara först och främst? Exakt. Okej, då ska vi se. Vi kanske kan göra... Ja, vi gör en kista så vi kan lägga av saker som vi inte använder just nu. Men grejen är att... Jag vet inte liksom... Om vi inte är där och skyddar vid natten... Kommer de att attackera ändå liksom. Men det... Jag vet inte. Det känns som att de går där vi går. Men vad är det här då? Det här kanske är järn. Det finns lite mörkare stenar här borta. Det känns som att det skulle kunna vara järn. För det är inte kol det där. Yes, this is Byron. We wang this. Byron, oh yes, I can. Då borde du fan lösa iron nu så att få full iron armor också. Ja, fast klockan är redan 8 på kvällen. Ja, vi snabbar så här. Jag har 11 iron armor, jag skulle hugga 2 till. Ja, jag har 5. Jag hugger också 2 till. Och sen så går vi hem, defendar, skaffar iron, bara wang, wang, bang, bang, bang. Ja, nu har jag 32 iron armor. Bara springer som fan alltså. Jag tror att om man skjuter den här stora Jannes stenar innan han... alltså, de når hit. Ja, det gör man. Så stoppar man dem. Jaha! Alltså, med en arrow. Alltså, typ som en... Eller, ja, jag trodde du menade som en ghast i Minecraft. Nej, se här nu. När han slänger en snart. Vända. Nu, kolla. Ja. Oh! Men tror du inte man kan göra det med svärdet också då, eller? Om man tajmar? Jag tror inte man vågar nu. Åh, jävlar! Här är big boy. Jag kommer. Jag kastar sten. Jag slår stenmannen här nu. Jam stoner man! Gött, jag tror vi fick alla nu. Jag har... Nej, han pajade vårt skit. Jävlar, vi har nog work. Jag tror på pajan. Det är dock lugnt, men... Okej. Vår furnace var bra! Kolla nu. Nu jävlar kommer det bli. Men då kan vi... Jag kan göra ett järnsvärd till dig då. Det är väl viktigaste. Nu ska vi se om du kan armor med. Ja, vi borde också göra steel pickaxe sen, för då kan vi få ännu bättre saker, men vi kanske ska börja med armor. Åh, så vacker. Okej, men vad är det, jag kollar här, vad är det vi behöver för att göra bättre tools då? För att göra till exempel en steel pickaxe behöver vi iron bar, bark och birkwood, så vi måste hugga lite mer björk tror jag. Men den här all wood som jag har plockat sen tidigare borde vi ju använda för att laga båten kanske, eller? Ja, nej, men och det här kan man inte hugga. Vi måste ha steel axe för fir wood. Fir wood. Men vet du, jag tänker att du kommer få full armor. För att om vi minns någonting från sist vi spelade så var det att det gick jävligt mycket bättre för dig. Oh, shit, look at the absolute unit now. Oh my god! Alltså jag har lite mat, men vi behöver fan mer mat alltså. Men det är så sugigt att härda de korna. Jag är alla jävla big fat boys här. Ja, men kanske ska bara wanga ihjäl dem då. Oh! Ja, då behöver jag din hjälp. Jag är här. Åh, fast nu kommer... Nej, nu kommer folket i natten också. Jag blir väldigt bangad här. Men ge mig maten! What the fuck? Jag kan inte plocka maten. Oh jävlar vad jag blir wangad här! Ah! Oh my god! De här kommer nog vara aggro nu på mig, de här big... Oh shit, I'm getting hit. Det var järnsvärdet var nice. What the fuck var damage då? Men alltså de här jävla Wolfgang Amadeus Mozart här kommer ju för fan att döda mig. Men nu fick jag wolfskin. Jag undrar vad det gör. Okej, okay, nu kommer dina boys. The boys are back in town. So many rocks flying. Ah, what? Han speedhackade ju. Okej, okay, nu tar vi det jävligt försiktigt här. Men vad fan hela jävla... Joa, bin är här! Vad är det?
Jävlar, jag hade en på mig. Då är det fan 700. Ja, jag har sprungit och hoppat runt här som ett svin. Day dag 5! Vi behöver bara klara oss en dag till så har vi klarat oss längre än vad vi gjorde sist. Men då var det i och för sig vi körde på normal. Nu kör vi på gamer. Nej, easy. Nej, säg ingen. Precis. Vad bra, han dog. Alltså jag kan redan nu höra alla som skriker i kommentarerna bara oh my god, varför gör ni inte det här och bygger på båten så att ni kan fly. Ni gillar att vara kvar på ön. Men nej, kan inte bli natt redan, jag fattar ingenting. Ingenting. Ah! Nej, stopp. Ah! Vad hände? Hjälp mig. Oh my god. Vad hände? Oh my god. Kom då och hjälp mig för fan! Jag är på väg! Ah! Titta på han! Shit! Woo baby! You're in for a treat boy! This time we are locked in! Oh my god! Kasta sitt spjet på mig! Se upp! Oh. Mannen fly! Evakuera! Oh my god! Jag ska ta han! Ah, slå mig! Måste jag ta honom? Men du, vi gör ju för fan ingen damage på den här jäveln. Evakuera! Vadå evakuera? Ah! Ah! Jag kan ju inte springa, jag har ingen sprint! Ah, jag dog! Han kastade mig rakt i plytet! Nu är han på jakt efter dig. Han kommer nu. Ja, men varför flyr du inte för? Ja, men jag hade ju ingen sprint. Han springer ju fatt mig för fan. Du ska se hur mycket damage han gör. Men vad fan, man hinner inte fly från en jävla attack. Ja, det var precis det jag sa. Woo! Come on, boy! Alltså, yeah! Men fan, jag hinner ju gå, men den bara gör ändå damage. Oh my god! Kom då. Vad fan är det där för Ja, jag säger ju det! Jag lär dö. Oh, det var en sån där när jag fick rakt i paletten. Ah, fan! Full hunger, full sprint och sprinten bara zzz, åker ner. Jag kan inte göra skit. My god, vänta, nu ska vi se vem gjorde mest. Du gjorde 80 kills, jag gjorde 43! Det var tyvärr all tid som vi hade för muck idag, men vill ni se mer muck så kan ni gå in på Hults kanal. Det finns en länk i beskrivningen. Vi ska nu spela en runda på hans kanal också. Kanske vi flyr då med båten, vi får se. What do you think? What? Yes. Hello? Hello. Bye-bye. Thank you for watching and prenumeration. Bye-bye. Bye-bye. Don't forget to like and take my commendation. Yes. Don't forget to jonglera. How do you do? Jonglera. How do you do? Jonglera. Jag är en bonglör.